Sidan 48, för er som inte känner till vad som nu kommer att hända. Ja. Är ni med? Ja. Ja. En gång däran, bröder, en gång däran. Följ om den ur gamla seden. Inte sista man, bröder, inte sista man. Trotsar vi hatet och vreden. Blankare vapen sågs aldrig i en här än dessa glasen kamrater i övär. Än en gång däran, bröder, än en gång däran. Svenska hjärtan.